Och han sitter i fikarummet nu. Jag såg honom innan. Men Jonna där? Nej. Jag undrar varför. Men, de gick in i sovrummet och de var där inne jättelänge. Sovrummet? De var jättetrött. De var typ en timme där inne. Ja, vad kan de ha gjort? Eller, fast, vad tror du? Fast det kan de inte ha gjort. Jo, varför inte? Man träffade inte honom där sedan. Men jag vet inte vad som hände med det. Är liksom... Karaoke. Har samma klädd, va? Jag har röda byxorna, jag känner mig igen. Jag tycker